En minut. Ja, han kör ändå fortare än vad vi gör. Så. Ja, god tur då. Detsamma. Det här. 30 sekunder till start. 30 sekunder till start, mina herrar och sen damer och herrar i motionsklass. 15 sekunder till start. Billinge-racet, tävling herrar. 5, 4, 3, 2, 1. Ja, man är alltid lite småmysigt nervös innan start. Och likaså idag såklart, det kan man inte göra någonting åt. Men det tillhör ju på något vis det här med racing. Det att positionera sig lite grann. Det är lite knöligt. Knöligt? Ja, men låt oss börja med det negativa i alla fall. Starten. Lite för kort startsträcka. Man skulle kunna lösa det på något sätt med att liksom kanske slotta iväg grupperna. Jag vet inte om det skulle fungera och bli bättre, men alternativt kanske köra med någon marshals inför som verkligen håller ner tempot de första 100 meterna innan man släpper ordentligt. Det är något som jag tycker att de flesta arrangörer skulle kunna tänka på. Jag menar, oftast så finns det en marshal längst fram. Men de kanske går upp i 25-30 km i timmen på en gång. Och det innebär ju att vi som står då längre bak i folla 3 och 4 som är ihoptryckta, det blir i alla fall en gummisnod. Det är bättre liksom att de kanske rullar iväg 15 km i timmen den första 300 meterna innan de ökar upp till 25, 30 och sen 40. Mörksuggan är en sån tävling som jag anser att där skulle egentligen de här Marshall kanske dels ligga emellan grupperna lite granna och sen hålla ner tempot i klungan ända tills man kommer till backen. Jag vet inte, det kanske är fel. Eller liksom att man håller isär follorna lite mera. Ja, det är bara lite tankar. Men om vi släpper det där med starten, loop 1, helt jäkla, vilken loop. Ja, där har ni lyckats. Jag måste säga att det är flowig, snabb, utför, uppför hela tiden. En riktigt utmanande loop tycker jag, framförallt fysiskt. Om man tänker då hur den är rent tekniskt, så den är ju inte svår. Men den är ju snabb, så den kan ju bli svår på det sättet, men den var riktigt rolig. Alltså loop 1, den bara försvann. Det var helt plötsligt så var man uppe där och skulle varva. Ja, men när man har kört loop 1 så kommer man ju igenom tävlingscentret igen. Och man ser hur mycket tid och engagemang de har lagt. Det är riktigt proffsigt, det ser riktigt snyggt ut. Bra atmosfär måste jag säga. Det här har ju arrangören gjort jättebra. Ett bra tävlingscenter överhuvudtaget. Billingen, premiär, långloppscupen och ett härligt kaos innan start. Jag har sovit på något hotell här nere i Skövde. Bra ställe. Ska snart passa på att dra sig upp mot startområdet. Testar vi det här igen? Ja, alltså jag körde med mina Innerlight-hjul som jag gillar verkligen. Och Panzer och 1,0 bar. Ja, funkar. Hade i skogen kanske kunnat kört lite mindre, kanske, jag vet inte, men jag vågade inte gå så mycket lägre för jag vet inte på, tänkte på rullmotståndet på asfalten och sådär. Tack Åsna. Det är som att de flesta har lämnat hotellet. Mysigt hotell det här. Enkelt men bra pris.
kan skriva bredvid vad det heter till nästa år. Ja, nu är vi lite spända, va? Ja, första för i år. Första för i år. Alltid lite morgonspänning. Ja. Men skitkul. Ny bana. Nu ska vi ta ut den där. Man ser, man har redan fått reta på vevarmarna. Jag satte så här tejpen. Eller lite där, men vi kan se. Den ska ut också. Gick. Så. Ja. Bra ställ, men lite stök. Ja, vi har flyttat starten upp till toppen och det innebär att... det finns nästan inga platser kvar här uppe. Det som kanske var lite stökigt för arrangören, det var ju att en del av parkeringen där uppe var ju belamrad av schaktmassor och sånt till bygget, förmodligen på hotellet eller om det var något annat, jag vet inte. Men det var lite trångt på parkeringen helt enkelt. Får se hur det blir nästa år. Det har varit mycket fler deltagare i år. Och det var ju skoj, det var ju cyklister överallt. Jag tycker att det var bra förra året. Men man märker, jag tittar på resultatlistan också. Det är, jag vet inte exakt hur många procent det är mer. Men helt klart mycket fler startande. Och det är jätteroligt. Och det tror jag att vi kommer se genom hela långloppsserien. Att det kommer vara fler startande. Loop nummer två, som jag i vanliga fall kan tycka så här ibland när man pratar långlopp, att bara grus, det är så jäkla tradigt. Men efter loop ett, som var fysiskt jobbig, jag tog det visserligen medvetet lite försiktigt i backarna, för jag visste att loop tre sen kommer vara jobbig. Jag tog det försiktigt i backarna, höll igen lite, lite fegt kanske, ja. Ja, möjligtvis. När jag går ut sen på loop 2 så tycker jag bara att shit, det här är skönt. Jag verkligen gillar att jag hittade ett par bra hjul att ligga på. Vi roterade lite och ja, jag uppskattade faktiskt loop 2 mycket mer än jag trodde. Sen fanns det några stycken fina, härliga stigpartier här också. Sen så går vi ut på loop 3 och det är den roligaste loopen av dem alla, tycker jag. Man går ner i vit sippebacken, som är helt sagolikt fantastisk såklart. Sen går vi vidare ner över ängarna och sen in på krokodilstigen som är jätterolig. I år hade jag liksom, kanske var för feg, ja jag vet, men hade bra kraft i kroppen. Kände jag liksom att jag hade glädje i att köra här nere. Jag hade bra flyt på rötter och stenar. Cykeln måste jag säga är jag supernöjd med. Hardtail. Och visserligen 2-4. Och inserts då, Panzer. Jag tycker det gick skitbra. Jag verkligen kunde utnyttja cykelns förmåga i de här kurvorna. Och sen efter krokodilen så in på de här härliga flowstigarna i tall- och granskogarna där. Det var ju några nybyggda stigar som var sugande såklart, men i övrigt jätteroligt. Alltså jag gillar verkligen loop 3. Sen bävar man ju alltid för den här sista backen upp, men jag tyckte det funkade bra den här gången. Jag hade ingen kramp. Så ja, men riktigt bra. Och sen blev man ju lite överraskad förstås när man kom upp på toppen och gick in på de här lite småknixiga stigarna då. Oj då, ska jag upp för den där klipphällen? Ja, då var man lite för trött, så det var bara att hoppa av och klättra helt enkelt. Ja, men träningen inför då? Träningen inför Billingen så körde jag Kolmårdsbiken. Ett långlopp i Norrköping där, som är strax under 6 mil tror jag, eller om det är strax över. Men man ska inte luras ut av distansen, för att det är riktigt tuff tävling faktiskt. Mycket tekniskt, eller
tekniskt, men det är, den är fysiskt krävande med skogspartierna och allting. Och backar och allting. Sen så körde jag en kepscup-tävling som ni kan se både på mitt inlägg innan här. Så jag hade verkligen en urlakad kropp efter helgen. Jag hade kört riktigt hårt. På tisdagen där så blev det The Swift. Skulle kört 40-20, men det funkade inte så jag var tvungen att lägga ner. Sen stack jag ut och körde jättelugnt på onsdagen. Körde ett 4-8 minuters klassik på Swift på torsdagen. Och sen så blev det ett långt mängdpass på lördagen. Precis veckan innan. Och ett skogspass på söndagen. Så det var en tuff veckan innan bildningen. Därefter så körde jag bara ett 40-20 på tisdagen. Och sen så tävlade jag på onsdagen på landsväg. Kommer väl försöka köra så lite liknande inför de andra långloppen, att jag matar ur kroppen ordentligt helgen innan om det går och sådär. 4-102. Ja, reflektion. På väg hem från Billingen. Jag måste säga att jag tycker att det varit en jätterolig bana och passade mig bra. Och ingen kramp idag. Och bredvid mig så sitter Niklas. Han är lite för snabb för mig, men ändå. Vad tyckte du var bäst, Niklas? Sista loopen är alltid roligast. Framförallt om man har ork och ben. Så då är det flowiga stigar. Där är det kul. Men jag gillade nya bansträckningen också. Den var riktigt schysst. Alltså jag håller med dig. Alltså den sista loopen är ju fantastisk med alla de här virvlande singel flow stigarna både i skog och allting. Jätteroligt, och jag var också fräsch så att jag kunde liksom cykla och njuta där. Jätteskoj. Jag gillade också första loopen, starten. Okej, den var ju lite för tight, lite för trång. Det var lite stökigt där i början. Man kanske skulle kunna göra det, förändra det lite grann. Antingen slänga iväg dem i follen, alltså att man startar follen och lämnar det 13 sekunder eller 15 sekunder emellan. Men i övrigt så tyckte jag att första loopen var jätterolig. Ja, det var det. Det var lite utslagsgivande. Det var lite höjdmeter, ganska snabbt, och sen dök man in på lite stigar som var roliga också. Så att det var en bra kombination. Kul start. Och den var ju liksom, den var ju fysiskt tuff, och jag känner att hade man tagit in lite för mycket där, då skulle man nog få betala på det på tredje loopen. Men den var, som du säger, varierande och riktigt mysig. Och sen har vi såklart Vitsips backen ner, fanns ju kvar. Så många godbitar var ju kvar. Jag tycker faktiskt att den här banan, jag kan inte säga att den är bättre än förra året, men jag tycker att den var minst lika rolig. Kanske lite roligare, faktiskt. Kanske för att jag inte fick någon kramp. Kanske för att strupen var borta. Men de hade ju lagt in en överraskning på slutet ändå. Det var ju grymma tekniska stigar, det sista man fick göra. Ja. Ja, alltså jag blev lite överraskad när man gick in på den här sista direkt i skogen. Så var det två pilar ner och så gick man in och så var det några jätterötter i nedförsbacke på skrå. Och där höll jag ju på att gå över styret. Men det gick bra. Det gick bra. Så nu är det alltså Lida loop. Hoppas att ni kommer. Niklas kommer. Yes. Jag kommer. Massa andra kommer. Nu ser vi till att fylla startleden. Och vilket väder det var idag. Alltså det var ju, vi hade problem med vad vi skulle klä på oss. Jag hade nog kunnat skippat benvärmarna. Jag tror att Niklas nämnde det tidigare, jag själv också. Men jag körde underställsbrynja. Kortärmad. Armvärmare, flossade. Cykeltröja såklart. Väst. Men sen hade jag min USV-ryggsäck, den med GoPro-kameran på, så den tar ju också ganska mycket vind. Så i början var det väl bra, och det var inte några problem, men på slutet så kände jag nog att jag hade kunnat skippat benvärmarna. Och förmodligen även västen faktiskt. Man blir ju varm. Och vi har ju blå himmel. Nu är vi på väg hem! 4 timmar i bil!
Ja, men ja, det är så. Men vi åker elbil faktiskt. Ska vi se. 284 kilometer kommer vi. Kommer vi hem, Niklas? Vi kommer hem. Men vi ska ta en liten matbit och snabbladda. Så det är lugnt. Yes. Sista kommentarerna då. Bästa långloppet hittills i år i långloppskuppen. Ja, men skämt åsido. Men jag hoppas att de andra arrangörerna gör det minst lika bra. Och det tror jag att de kommer göra. Jag gillar att de gjorde om banan. Den har verkligen kanske inte... Ja, nej, men jag tycker faktiskt att den har blivit bättre. Ja. Jag gillar den här skarpt. Den var ju visserligen en mil kortare. Det kanske var det som gjorde att jag inte fick kramp. Vem vet. Men som sagt, jag gillade upplägget. Och upplägget också med att man har den sista loopen lite tuffare rent tekniskt. Det är ju ett spännande upplägg. Jag menar, många förtas ju i början. Och när man sen kommer till sista, det där har jag råkat ut för på Lida Loop förra året. Och många, att då kommer man där och det finns inga krafter kvar till att klara av de här lite mer stökiga stigarna. Nej, det är ett spännande upplägg. Gillar det. Det gäller ju att man måste tänka lite mer taktiskt inför de sista milen helt enkelt. Så tänk på det inför Lida här nu, för vi träffas väl där. Det tycker jag. Det är en fantastiskt rolig bana det med. Men tänk, glöm inte bort att sista loopen numera är den som var tidigare loop nummer 2. Jag var och körde den i veckan och den är ju stötig. Den är tuff för kropp och ben och allting. Så jajamän. Ha det gott!